men ja. Men jag craftar inte för allting. Du kan få 2 vete. Mm, det blir nog bra. Då... Här får du 2 vete. Thank you! Då är jag... Och så är jag bröd av resten. Liksom. Det här går ju bra för oss. Jag höll på att säga, ingen av oss har dött hittills. Men... det skulle vara... Ja. Oj! Ja. Att ljuga. Ljuga någon rakt upp i ansiktet. Jag trodde jag bara hade 18 fans. Så tittade jag lite närmare och upptäckte att jag hade 64 till. Upp ur vattnet! Oj. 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 Hur mycket har du kunnat? Liksom. Jag får liksom bygga en lite finare hus nej, av det. Dum gris! Dum just gris! Det. Just det, jag kan expanda min farm. Det glömde jag bort. In! In! Dum gris. Sen efter jag har expandat den kan jag bygga liksom ett litet... Liksom mat... Factory. Ja, men kom igen. Tacksamma skitgrisar. De droppar ingenting, eller? Ja, men de vill inte stanna där jag vill att de ska stanna. Mm. De var jättetacksamma. Alla i vattnet! Everybody get to the water. Så nu... Ja, jag behöver mig dirt. Could get some more dirt. Varför alla i vattnet? Är det meningen? Jag vill inte att de ska vara där, men de vill vara där. Så nu, nej! Inte på fens! Nej, dumma grisar! Ut! Nej, jag menar in! Det här är typ stressande. Nej, kanske. Jag har det rätt så lugnt här när jag bygger på. Ja! Farm. Nej! Jag har stängt in mig. Filma din fraps. Jag tror det. Check. Okej. Okay. Du kan bara se om den är röd i här nu. Rakt över vänster. Här. Hej! Oj, oj! Ja, ah, där är det. Har du byggt ett hus? Nej då. Du får inte gå för långt bort från huset, för där vi ska... Okej, vi kommer inte bo där så jättelänge. Vi kommer bo där ända tills vi bygger ett skitsnyggt hus, okej? Okej. Har du inte byggt en gate? Fence gate någonstans? Jag hade nog stressigt att få in dem utan att de kutade omkring. Okej, förlåt. Men var... Hur hoppar han upp på... Det... Det är en dum gris! Kan jag bara slakta dem tills? Nej, det kan du inte. Eller? Jag ska... Det där är mina grisar. Jag rör inte ditt vete, då rör inte du mina grisar. Bort! Annars hugger jag dig med en yxa. Jag kom på... Du hjälp till med maten ändå. Ja, vi hjälps åt. Tillsammans bildar vi en hamburgerkedja. Jag har kött, du har bröd. Och så får Alissa fiska lite till vegaburgarna. Förresten, är hon online nu? Då kan vi ju kolla om hon vill vara med. Hon kolla. Ska jag kolla? Nej, jag kan kolla. Sa jag. Men hon är inte inne. Och jag kanske måste stänga av snart. Okej, kanske och kanske jag måste. Sen måste jag gå ut. Just det, jag har lite lillefär. Dog du? Nej, nästan. Okej. Okay. Jag ska skaffa lite vatten. Och så har lilypads in i huset. Hus. Va? Ska ha lilypads. Men det ligger seeds överallt! Okej, okay, kanske inte. Ah. Det vore nice. Det vore ju bra. Då kan du plocka upp dem så kan jag få dem. Det här var en jättekul. Alltså, jag vet inte vart jag har gått liksom. Jag har bara gått med håll. Och jag hittar sugar canes. Nice. Kan jag ta dem? Ah, jag har ungefär gått till början.
Goblin Forest. Här. Jag har inget men, aning. Att... Nu har de lärt den lilla grisen också ner. Hur man tar sig. Dumma föräldrar till grisen. Men... Det här är ett... Snälla. Det här är ett heltidsjobb. Taking care of you is full time job. Okej, okay, jag har 7 beef och massa annat. Jag är en 20 cane farm. Jag vet inte varför, vad kan man få av 20 ja, vi kan, om vi bygger ett enchantment table, då kan vi få det starkare av böcker. Bokhyllor. Hur gör man ett enchantment table? Ska jag vara helt ärlig så har jag ingen aning. Alltså, så fort man vänder ryggen till så står grisen och hoppar som galningar. Jag har ingen svärdomar! Dum gris. Men snälla, den lilla till världsmästare har ju hopp. Vi mest lite. Så... Din röst laggar. Va? Din röst laggar. Din server laggar. Vänta, ska... Just det, hon var inte under så. Jag bygger upp min farm lite mer som upprestare. Jag hittar järn, men den är i en grotta. Jag tänkte, då gör vi... Jag vill göra ett creeper face av ull. Kan man göra det? Jag kan. Men... Är du helt säker? Du får följa mig och hjälpa mig, för det är liksom... Mycket... Med... Jobb. Eller vad? Ja. Sluta puttas. Förlåt. Kan jag få lite biff? Se de här... Har ingen biff. Väx. You had no what you said. Tack. Men skäms du inte? Du har inga byxor. Va? Du har inga byxor. Skäms du inte? Nu förstår jag. Jag lovar att komma på food poisoning. Vad äter du? Jag äter din pork. Min pork! Hur fick du tag i den? Nej, skojar jag bara. Okej, det blir natt. Vi går och lägger oss. Nu måste vi gå och lägga oss, tror jag. Jag har gjort lite fackler. Jag har gjort lite vad? Fackler. Okay. Jag inget jag 26. Annat. Jag sa inget annat. Sa du? Inget annat. Alltså lag. Så här. Ja. Förlåt, skaffa en dörr. Förlåt, skaffa en dörr. Skärmapa. Vad är det? Ingen aning, fråga inte mig. Jag har ingen skärmapa. Va? Varför lämnar du en pinne uppe på högen? För att jag tog den, men den vill inte följa med mig. Just det, vi kör hard, så våran HP regeneratas inte. Men varför skulle den? Det gör den inte på easy heller. Gör den inte. Jaha, ändrar han det i 1.8 eller? Nej, jag menar i 1.0. Va? Vad pratar du om? Alltså, om, så länge du hade hunger bar uppe i 1.0 då... Ja, men om du har över 90% då... Kom nu ska vi utforska grotta. Men jag har ingen sten att bygga sten, med. Det har jag. Du får skydda mig. Vad menar du? Det är massor med creepers. Jag tänker inte skydda dig. Jag tänker... Jag tänker döda dig! Okej, men jag bygger ett svärd och en pickaxe. La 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 la. Oj då, jag missade en grej på mitt skin. Vad? Fail. Det måste jag fixa. Men kompis. Vars är du? Jag är... Åt vilket håll du?
Okej. Hatar ni pickar varandra? Jag har inget svärd, men jag har en spade och en pickaxe. Skynda dig! Shit! Jag har en pickaxe. Du, han kom upp! Vilken tur att du inte var snabbare. Kill it! Alltså, låt han gå in i vattnet. Där suger han. Där suger han. Ja, oh, där suger han. Jag ska hugga med pickaxe. Hada! Jag tror det är lite säkert om jag hugger han med mitt svärd. Jag fick ett får! Titta, jag har en ull! Ull! Är det här caven du menar? Den är inte så stor. Lugn. Stanna! Förlåt. Stanna! Iron! Jag kommer bygga en bucket. Jag måste ha shears. Jag måste ha bucket. Ska jag raka alla hår? Ja, I got torch. Fast det har du också. Iron. Creepers. Två stycken. Oh, creepers från andra hållet. Creeper härifrån. Ser jag. Det är en zombie. Han är också en creeper. Han har bara techpointer. Oh shit! Han buggade upp sig. Han buggade upp sig till en ny level. Du har svärd, det har inte jag, så du... Jag hugger dem bara med pickaxe. Oj då! I do a... Let me do all the fighting. Alltså, sluta. Döda du creeper på den andra hållet. Nej. Men nej! Den här creeper. Au! Wow! Jag löste problemet. Oh. Boom! Det är en uppgång här. En uppgång? Nedgång. Vad heter det då? Oh! Oh shit! Jag har en spindel. Vad? Ja. Vad är du? Hjälp! Crafter ett svärd, men jag tog ironet så. Akta dig för creeper. Det är creeper. Han kommer efter oss. Varför sätter du dubbla torches? Jo. Det gjorde jag inte. Jag laggade. Det är typ du som har mest. Nej. Så är för battle, men det är ändå jag som går först. Okej, men om du stannar för mineraler, det är den. Jag tar kol, för det behöver vi ändå. För att smälta allt iron. Mm. Jag ska sätta min magiska ull här. Jag har en zombie. Remember. I sätt en vit ull för varje ställe du vet att det är en dead end. Och där vi har varit. Jag måste spara på ull kommer jag just på. Jag ska göra mitt creeper face. Men sätt någonting som står ut då. Okej. Lily pads. Det går att sätta ut i vatten tror jag. Jag vet, men det fanns ett vad som fallet sån här. Creeper face? Vänta. Jag är helt säker att du inte vet hur man gör en creeper face. Jo, jag vet hur man gör. Nu vet du hur man gör en enchantment stand. Ah, eller hjälp! Enchantment. Creeper. Jag sa kvant. Jag vet inte om hon följde mig, men... Upp dit! Vilket håll? Ett håll. Usch! Told you. I fucking hate you. Loves oh. Jag har inte mycket åt mig. Kan jag få lite mat? Okej, jag kan dra mat, men den är inte till salu. Okej. Då tar jag självmord. Jag ska jobba. Jag kollar bara hit. Nej, det här är dead end. Så, nu går vi upp härifrån. Hallå. Men jag kan inte. Jag är liksom lite stuck. Ska jag ta kol eller ska jag komma till dig? Du ska komma till mig, för jag vet inte vart jag är. Jag gick in i din dumma grotta. Men följ mitt namn. Nej, men
shit, en del creeper till. This is called creeper game. Två creepers. Måste du dra?